Alltså, oh my god, jag tittade nyss på senaste Johan Falk-filmen. Jag vet inte vart jag ska ta vägen, för det var så himla spännande. Men det bara slutade så himla tvärt. Åh, herregud, seriöst. Alltså, ja, okej, nej, men nu kör vi. Hej allihopa kända, som vanligt när jag är här, när jag är här. Jag har varit väldigt dålig med det här som har med YouTube att göra, jag vet. Men vi tar dagen som det kommer och idag är jag här. Och jag har under veckan haft historieprov. Det är typ det som har hänt. Och sen har jag varit lite här och var under helgen. Och idag är det inte vilken söndag som helst, utan idag är det första advent. Vilket innebar att jag gjorde julfint. Jag vet inte om det syns riktigt, men ja. Och dessutom så har jag tittat på Museet på Greveholm. Är det någon annan som har sett det? Jag tycker faktiskt att det verkar väldigt bra. Och nu när jag kollade idag så var det så himla spännande också. Så jag vill bara att det ska bli imorgon. För jag vill bara få reda på vad som hände snabbt som tusan. Dessutom har jag dansat runt en julgran. Det gjorde jag i fredags. Det var faktiskt väldigt roligt. Förutom det så har jag faktiskt väldigt mycket julkänsla i kroppen överhuvudtaget, och nu är det faktiskt bara 22 dagar kvar till julafton, och jag tycker det är rätt mysigt, för att alltså julafton, alltså det är bara så här, alltså jag känner mig bara så himla redo, alltså jag tror nästan, alltså julafton och hela allting med julen är bara så himla mysigt, alltså det är utan tvekan det mysigaste, förutom att det ska vara så snöigt och sånt där, för nu är det typ nästan 10 minus här. Och jag känner mig inte så jättetaggad på vintern. Men ja. En stel sak som hänt den här veckan var att jag stod på perrongen och väntade på tunnelbanan. Och sen så var det så här två stycken killar som stod och stirrade på mig. Och då började jag stirra jättearg tillbaka och bara, men vad vill de typ? Och så stod vi där ett tag och bara stirrade på varandra. Och sen så kom Emilia. Och så gick vi på tunnelbanan. Och sen så sa hon att det var några killar som vi hade träffat som typ är min bekantingars kompisar. Så det var jättesent, för då stirrade de för att de kände igen mig för att jag har träffat dem. Och jag kopplade verkligen inte, så jag bara stod och stirrade på dem som en idiot. Det var ju lite oskönt. Oskar, vi ses imorgon!